När ni ser den här tavlan betyder det att gatan är helt avstängd för trafik. Jaha. Ursäkta att vi kommer för sent. Var har ni varit? Min cykel var punkterad. Jaså. Ja, då får ni sitta ner och höra vad konstapeln har att säga. Den här tavlan upplyser om att jag nalkas en svår kurva. Den kallas populärt för S-kurva. Och den här tavlan, den upplyser mig om att jag nalkas en gatukorsning eller vägkorsning. Se noga upp med korsande trafik. Ja, det var allt jag hade att lära er idag. Ja, så får vi tacka så mycket. Och så tycker jag vi ska ta och sjunga den sången som vi har övat för konstapeln. Ja, tack så mycket. Tack. Aj, en tvåa. Nu åker jag i fängelse igen. Ja, du får fråga pappa du. Han kanske hjälper dig. Pappa, titta här, slager och Butse. Pappa, titta här då, pappa. Mm, vad sa du? Ja, nej, så där får du inte göra. Här ser du att du kör mot rött ljus. Då kommer du rakt i fängelse. Här ska du göra istället. Ja, visst, ja. Menar du så här då, pappa? Nej. Nu är klockan mycket. Nu ska ni säng och sova. Nej, jo, snälla, nu ska ni ner och sova. Pappa, vi kan få stanna uppe lite. Nej, det är sent nu, förstår ni. Nej, nu ska ni skilja här. Ja. Ni ska bada också. Säg godnatt till pappa nu. Ja. Godnatt. Godnatt. Jag kommer in sen.